Hallå? Ja, hallå, ja. Ja. Kan jag hjälpa till? Ja, det var på banken här. Ja. Ja. Jo, jag skulle bara ställa några frågor om pensionssparande. Det gäller inte mig egentligen, utan det gäller min pappa. Men han pratar inte så bra svenska. Ja. Han har sett en broschyr om pensionssparande. Ja. Och jag undrar om du bara kan lite enkelt förklara. Hur gammal är din pappa? Han är 52. Han är 52 år. Då kan han ju teckna sig för sånt här individuellt pensionssparande. Jaha, individuellt pensionssparande. Individuellt, det är alltså inte en försäkring. Nej. Utan att man kan då spara antingen på ett pensionskonto eller... Ja, pensionskonto måste man ha i botten. Aha. Men sen så kan man ha överföringar till en fond till exempel. Jaha. Det låter jättebra, säger han. Hur mycket måste man spara per månad? Ja, minst 200 kronor måste man spara. Men det låter rimligt. Ja. Är ni kunder i banken? Ja visst, både jag och pappa. Men hur lägger man upp det? Man ska komma in och prata med er då? Man ska komma in här, ja. Men då kan vi kanske komma in nästa vecka. Kan jag följa med min far i så fall? Ja, just det. Men vad bra, jag ska höra. Förlåt, jo, han undrar om det är sant att radioprogrammet Trax ska läggas ner. Kan jag verkligen inte svara på. Nej, okej. Okay. Men jag tackar så mycket för hjälpen då. Ja, så tack. Kommer vi in. Tack. Tack, hej.